Hej allesammans och välkommen till en extremt negativ video här på min YouTube-kanal. Den här veckan kör jag hudvårdsvecka, det är dag nummer 6 idag och vi ska köra igång. Idag ska jag äntligen, efter jättemycket frågor, recensera klart, nu ska vi se här, Beautybase hudvård. Jag gjorde en start på den här hudvården då, där jag visade upp allting och sa det att jag kommer testa det här i så många veckor och så får ni se hur det blev. Det här är antagligen den värsta hudvården som jag har testat på väldigt lång tid. Och jag har svarat på er på mina andra sociala medier, Instagram och sådär, Facebookgruppen och så, när någon har frågat, jag har verkligen sagt att ni borde inte testa det här. Men idag tänkte jag i alla fall att jag skulle wrappa ihop det här, och jag ber om ursäkt att det har tagit tid, men jag tycker att det är så fruktansvärt tråkigt att prata negativt här på min kanal. Alltså jag tycker om att göra positiva, glada videor, och det är inte den här. Så jag tänker att vi kör igång helt enkelt. Jag börjar från början. Det första som jag då testade är Beautybase egna Super Jelly Cleansing Gel. Den här tycker jag är jag vet inte riktigt för, alltså jag vet inte riktigt hur jag ska förklara de negativa grejerna. Jag kanske ska, innan jag går in i första så här, så kanske jag borde prata om det allmänna uttrycket. Jag gillar inte flaskorna, alltså hur de är. Jag gillar inte pumparna, de pumpar inget bra. De känns väldigt billiga. Jag vet inte om det har kommit in någon typ av luft här, men som ni ser här som jag kommer prata om sen, så har några av produkterna möglat redan. Och då har de stått fint liksom i en hylla, inga konstigheter. Det har varit väldigt mycket overall som gör att den här videon blir så himla negativ. Men det som gör mig mest negativ givetvis är att jag har fått en allergisk reaktion av i stort sett allting. Inte tonen. Jag tror inte rengöringen. Jag ska prata om den sen, inte den. Men i stort sett allting annat. Allting som jag smörjer på ansiktet, inte klimasken heller förresten. Den har nog inte fått en allergisk reaktion, jag tycker inte om den. Men det är främst de här fyra grejerna, alltså de två serumen som jag har och krämerna som jag fått en riktig allergisk reaktion på. Förhoppningsvis har jag lite klipp kvar som jag kan fälla in här så ni får se. Och jag slutade liksom testa då alla de sakerna givetvis som jag fick en allergisk reaktion på. Jag plockade bara bort dem en och en. Och till slut var det liksom inte så mycket kvar. Och det som var kvar var så himla dåligt. Men nu kör vi igång i alla fall. Det första är då rengöringen. Jag har för övrigt inte hört, gud, jag bara kommer på saker. Jag har inte hört en enda positiv recension tror jag från de här produkterna från osponsrade ställen. Jag har sett jättemycket positiva recensioner, men det har varit att folk har fått dem i PR eller har fått dem sponsrade. Och de kanske tycker om dem, de kanske bara råkade, jag gör inte det. Rengöringen är mesig. Jag tycker inte att den rengör min hud. Jag tycker att den lämnar lite av en hinna. Den luktar inget gott. Pumpen är dålig, jag vill inte visa här nu för att jag klabbar, men det liksom kommer, den spottar ut väldigt mycket, det är svårt att få, jag får antingen pumpa alldeles för mycket eller alldeles för lite. Så jag tycker inte att den här, jag har svårt att se att den här skulle funka på någon, jag har ju en ganska torr hudtyp och är som sagt lite känslig, inte överdrivet känslig. Och jag tycker helt enkelt inte att den här rengör, och den säger inte att den ska göra det i och för sig, men den tar absolut inte bort smink eller solskydd och sånt, utan jag tycker att allt sånt ligger kvar på min hud efter att jag har använt den. Så att jag rekommenderar inte den här. Som sagt, jag har svårt att tro att den här skulle funka för någon. Och det står att den är prebiotik och avokado i den, men alltså tveksamt. Det här var ändå en av de grejerna som jag var mest taggade på, men jag gillade den verkligen inte. Jag kan inte rekommendera den här till någon. Den exfolierande toner tyckte jag till en början väldigt bra om. Det här är Acid Trip Exfoliating Toner AHA och PHA. Framförallt gillar jag det på mina ställen där jag är, som sagt, som den säger, decongested, alltså att jag är täppt. Men som ni ser här i, jag hoppas att ni ser, jag har mejlat Beautybee om det här, men jag har inte fått något svar. Så har den här börjat mögla i. Och om jag skakar den här ordentligt så försvinner lite. Men jag har försökt att låta den vara nu, men ni ser att den har ju möglat i botten. Och det har en av krämerna också gjort, vilket känns extremt äckligt. För att det är 6 månader på den här till exempel. Jag har inte haft den i 6 månader ens. Och ja, svinvidrigt i alla fall måste jag säga. Och det, notera att den har inte börjat mögla nu på senaste, utan den har kanske varit möglig i 2 månader kanske. Jag vet inte exakt när jag köpte hem de här, jag köpte dem ju precis när de släpptes. Jag kan länka videon där jag började och recenserade dem, men det är synd i alla fall att den här är så vidare. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att använda någonting av det här igen, av den här anledningen bara.
Annars gillar jag verkligen flaskan på den här. Den har som en, man skruvar på den och då öppnas det här och det kommer ut jätte, oj, oj. Ja, det går bra nu. Jättejämnt och fint. Där gillade jag innan den började bli möglig. Sedan kan vi ta klimasken då. Det är nog det enda kanske som jag kan förstå om någon vill testa. Jag kommer inte behålla den själv. Jag kanske ger bort den till någon av mina vänner för att det kanske är någon som vill testa den eller så. Jag gillar den verkligen. Jag gillar framförallt klimask på min näsa. Och den har då lera i sig och sen PHA. Och jag tycker att den på ett väldigt snällt sätt gjorde mina porer på näsan mycket mer rena. Så den här är väl helt okej, men nej, fan. Sedan har vi då, eller ska vi ta serumen först? Vi kör serumen. Det här är de då som jag har testat allra minst. De här kommer jag också kanske ge bort om det är någon av mina vänner som vill testa dem. Jag tror att jag har testat dem 2 eller 3 gånger. Jag kommer inte ihåg riktigt nu. 2 eller 3 dagar i rad och jag fick allergisk reaktion. Jag visste inte vad i rutinen som jag fick allergisk reaktion på, men det var definitivt de här som var värst. Och jag har soothing serum, niacinamid och koppar, och hydrating serum, hyaluronic acid och glykogen. Jag har aldrig fått en allergisk reaktion av ett fuktserum någonsin, och jag har testat många. Så det var jag jättebesviken på. Niacinaminer och det är jag inte chockad över att jag fick en allergi reaktion för så. Det var så jag resonerade först direkt liksom, att jag kanske, det här kanske helt enkelt inte var för mig. Men sen så fick jag det utav allting annat också. Jag kände bara not so cool. Men den här är ju i alla fall för kloggade porer och så. Jag hade önskat att den här funkade för att jag ville gärna ha här nere då och på näsan och T-zonen och så. Kan inte rekommendera de här som sagt. Jag gillar inte heller pipetterna. De tar upp antingen ingen produkt överhuvudtaget som nu, eller hur mycket som helst. Den är, det märks att det är en väldigt, väldigt billig flaska. Och jag tycker att det är lite konstigt. Beauty Bay är ändå så pass stort märke att oavsett hur billiga de här är så borde kvaliteten vara bättre, tycker jag. Men som sagt, min största problematik med de här är inte såna här petitesser. Det är inte sånt som gör en dealbreaker för mig, utan det är det faktum att jag fick allergisk reaktion. Så jag kan inte svara på riktigt hur de är och känns på huden, för att jag kan inte använda dem. Och jag tycker som sagt att det är konstigt. Jag har tittat igenom ingredienserna. Jag kan inte hitta någonting som jag vet att jag är allergisk mot, eller som jag vet att jag brukar vara känslig mot. I fuktserumet så är det faktiskt ingenting som jag kan hitta överhuvudtaget som jag skulle kunna vara känslig mot ens. Alltså jag kan verkligen inte, jag jämför det mot några av mina favoritfuktserum. Och jag, även om ingrediensordningen är väldigt annorlunda, alltså hur hög koncentration av saker det är i, så var det väldigt liknande ingredienser och ändå allergisk reaktion. Och sen är det då Rich Moisturizer med oatmeal. Och det här är då den fetare varianten. Den här fick jag jag fick både utslag, blåsor. Jag hoppas verkligen att jag har någon typ av bild med den här. Jag fick utslag, jag fick blåsor. Jag har pratat om det från och till på båda sidorna. Jag tror att det är, nu ska vi se här, precis här och här. Jag vet att jag pratat om det på min Instagram story flera gånger. Så har jag fått 2 stycken brustna blodkärl. Och jag vet inte riktigt hur det funkar, men det måste vara på grund av den här. För att det var precis här jag hade som mest blåsor. Och det är liksom, det är som att det har blivit ett R slash då ett brustet kärl. Och det är den här. Och I'm very sad. Så att överlag, jag har typ ingenting positivt att säga om någon av de här. Som sagt, skin clay masken, jag förstår om man vill testa den, den är billig och sådär. Men jag kan inte rekommendera någonting utav det här med gott samvete. Jag tycker att de är, det är väldigt oroväckande tycker jag, att min hud har varit så extremt känslig mot alla delarna nästan i en hudvårdsrutin. Att saker har börjat mögla är också väldigt, det var det jag skulle säga, att det är den här förresten, Day One Moisturizer, pratade jag om den? Jag vet inte om jag gjorde det. Men det är samma sak i alla fall, att min hud bröt ut av den som fan. Och den här är också möglig och har varit i ungefär 2 månader. Jag är bara glad att jag öppnade den. Sen har den en väldigt, väldigt, jag pratade inte om den här. Den har en väldigt, väldigt stark doft av mint typ. Och jag vet att det är jättemånga som tycker om den här. Som sagt, men de är, alltså nästan alla som jag har sett i alla fall har fått dem gratis eller sådär. Jag vet inte om jag kan lita på det. Jag vill lita på influencers, men jag kan typ inte göra det, känner jag.
Inte när det kommer till någonting som har varit så extremt dåligt för mig. Alltså jag har svårt att, det här kan inte funka för någon. Och som sagt, pumparna på de här värdelösa, det finns ett lås här. Och det, den låser sig ibland trots att, alltså jag kan ställa flaskan, den bara kloggar hela skiten igen liksom. Och det faktum att den har börjat mögla och sånt är ju väldigt, väldigt oroväckande tycker jag. Så, jag har ingenting positivt att säga. Jag tycker definitivt inte att ni ska testa Beauty Bays hudvård. Beauty Bay har jättemycket roligt. Deras ögonskuggspaletter i deras egna märke i EYN är några av mina absoluta favoriter. De är helt magiska. Men hudvården kan de scrappa. För att it's not amazing. I do not like it. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon trots att den var fruktansvärt negativ. Imorgon är sista dagen på hudvårdsveckan och då kommer jag överraska er med en liten tävling kanske. Så stanna kvar på kanalen, glöm inte bort att prenumerera och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!